idag så är det torsdag och jag har precis vaknat, så jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Det kommer jag nog på. Men alltså idag så kommer det en polis till jobbet och ska vara med oss. Alltså vi är Insta, ska jag TikTok med polisen och liksom in och följ Insta, alltså jobbets Insta. Jag har länkat i beskrivningen och jag kan skriva det här. Så missar ni ingenting jag gör på jobbet. Men nu kommer vi på någonting jag kan göra. Nu så har de kommit upp och säger att det är morgon, så jag har tagit på mig och sen tar jag med borste. Just det, jag ska ha med iPaden. Var är min iPad? Den är inte i väskan. Den ligger här. Så iPaden. Och så gå ner och äta frukost. Nu har jag ätit frukost, borstat tänder och allting. Så nu ska jag göra mig i ordning. Packa ner flisen i väskan. För, alltså, har ni sett här? Det är snö och det är massa snö ute. Så flisen ska med, sa de. Så vi packar ner flisen i väskan. Här nu, Anna ska upp. Kameran, alltså jag tänker att taxin kommer snart, så jag tänker så här att jag packar ner er, så ses vi på jobbet. Nu så har jag kommit till jobbet och nu så skulle vi planera lite för att polisen kommer typ efter maten, så vi ska planera innan polisen kommer. Och sen frågar vi, hur är det att vara kvinna i polisyrket? Det är ju mest killar som säger jag, men jag tror att det är så i alla fall. Men varför? Det är killar som jobbar. Varför? Nej, det är det vi tyckte. Hur det är och liksom... Ja, hon kan ha ett bra svar på det. Bra. Hej hej alla Carlos följare. 1, 2. Nu så ska vi äta och efter maten skulle polisen ha kommit hit, men det blir inte för att det är typ så här jättemycket snö ute och vi kan bara träffa henne ute för att det är corona och då så är det inte så bra om hon kommer in här och då är det bättre att vara ute, men det är för mycket snö och sånt, så då kan vi inte träffa henne. Så hon kommer inte hit idag, hon kommer en annan dag. Men vad ska vi göra efter maten då? Nu? Vi får tänka till lite. Planera något annat. Ja, vi ska göra något annat efter maten. Men nu ska vi i alla fall äta. Och jag ska äta korv med bröd idag. Nu så har vi ätit. Och nu var det någon som hade ringt. Och skulle prata med mig eller någonting. Det var om något vår... Hette det vårtal? Ett vårtal från kommunförvaltningen. Ja. Kulturförvaltningen. Ja. Ja, vi ska ringa och kolla vad det är och fråga massa. Och så kanske jag ska göra något vårtal. Nu så har vi pratat med
den där människan. Så jag ska typ göra ett vårtal och sen ska det typ synas på Halmstad kommuns sida eller vad nu det var. Och nu så har vi typ tittat lite film, eller jag satt i hörnan. Men jag typ vet hur filmen är ändå. Så, men nu ska jag åka hem, så vi ses igen när jag är hemma. Nu så har jag kommit hem och jag sitter i min sacko och kollar på Sacko Cody på iPaden. Jag bara tar det lite lugnt. Alltså det är sån kaos här idag för att alla personal är typ sjuka. Men oh, det blir så ibland. Här är en i alla fall som, alltså, som brukar vara, som jag ändå kan prata med. Så det blir att vara med han idag då. Men jag tänker att jag är på rummet och jag vet inte vad jag ska göra. Men jag tänker att jag kollar ett avsnitt av Zack och Cody. Och sen ska jag redigera färdigt det jag började på i morse. Började jag redigera lite också. Sen kan jag träna lite trolleritrick så att ja, ni får vara med helt enkelt här hemma en lugn dag. Så får vi se vad som händer. Alltså, jag har fått paket på posten nu. Och alltså, jag vet vad det är för att jag har ju börjat med trolleri nu igen. Jag har hållit på med det innan, men jag gällde typ mina trollerisaker till pappas jobb. Men ja, nu har jag fått 2 kortlekar. Så jag tänker vi öppnar dem och kollar hur de är. Alltså jag fick 2 stycken kortlekar. Den ena är alltså inte så stor, alltså den är fortfarande lika lång. Men den är inte lika, alltså, tjock eller så här, vad man ska säga. Så nu ska vi känna på dem. Åh, de känns helt annorlunda. Alltså de var jättelätta. De är liksom lätta att göra så här med. Alltså de här var så... Okej, alltså kollar vi på de här. De har varit lite större. Och de var också så här. Oh my god. De var jättesköna. Så jag kanske ska kolla på ditt psykopodi och sen träna lite trolleri. Alltså, en fråga till er. Tränar ni något trolleri? Alltså, har ni provat det? Nu så ska jag träna på lite trolleri. Och jag kollar faktiskt på YouTube för att lära mig lite nya. Nu vet jag hur jag ska göra det. Nu ska jag bara lära mig det. Men det är mycket bara att träna. Så lär man sig det. Nu har jag övat trolleritrick rätt så länge, men alltså jag vill ju inte filma för mycket när jag övar för att det kan bli väldigt fel och ja, jag är inte jättebra än så det syns väl om jag gör fel och sånt, så jag vill inte visa. För jag vet att kanske några från jobbet kollar min YouTube-kanal och då vill jag ju inte visa eftersom jag ska uppträda med detta på jobbet. Så ja. Men nu tänkte jag sätta mig här och redigera lite och hoppas att bloggen blir bra. Alltså, nu har jag sittit. Nu så har vi gått ut för att vi har ätit. Så nu ska vi gå. Ja, alltså jag har inte loggat in än så att jag måste ladda iPaden. Telefonen. Just det, vi höll på med stranden. Du kommer ju spana mitt ute där. Jag kom i alla fall in. Ja, jag måste komma in här. Ja, jag är inte... Ja, jag är inne. Det är natt ute. Oh my god. Jag kanske ska sticka ut. Okej. Just det, vi har ingången där. Jag ska se om jag kan se dig när du kommer in. Nu har jag och Julia spelat ett tag. Men nu så var det dags att
äta, så nu ska jag gå ner och äta kvällsmat. Så vi ses efter jag har ätit. Nu så har jag ätit, så nu väntar jag på att Julia ska äta färdigt. Sen skulle jag nog prata lite med Lotta om hon kunde nu. Hon skrev innan. Så jag kan spela med lite Minecraft så länge medan jag väntar på dem. Hej! Varför då? Så det är så där. Men alla är liksom sjuka. Nu är klockan mycket och jag ska i säng. Och alltså den här dagen, det har varit jätterörigt. Först skulle polisen komma. Men det kom ingen polis. Och sen så är typ alla sjuka här på villan. Så vi har inte typ den personalen vi brukar ha. Här är en som brukar vara här. Eller två, för han andra är vikarie. Och sen har vi någon som typ aldrig varit här. Man bara okej, det här går bra. Men imorgon skulle det ändå vara lite typ fler som jag kände, tror jag. Men ja, det märker vi. Men nu ska jag i alla fall i säng. Så att jag hoppas att ni tyckte om den här vloggen. Klicka gärna på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!